Välkomna ut till gården här på Zeppelin i Upplands Väsby. Bakom mig här har jag den helt nya M314 Next Generation julgrävmaskinen. Vad är då nytt med den här maskinen? Jo, för er som känner till Next Generation som introducerades redan 2016 så har den maskinen alla finesser som ni har sett redan i Next Generation. Katt lägger då oerhört mycket på bland annat säkerhet. En liten detalj som också är nytt på julgrävmaskinerna för 2021, det är skärmarna som svänger med hjulen. Det innebär att vid hjulning ute i trafiken så får du inte stänk över hytten, över framruta, över sidan på hytten, utan du har en skärm som helt enkelt följer styrningen på hjulen. Vidare så lägger Katt oerhört mycket energi på att få den högsta förarkomforten. Förutom den nya hytten som är den största på marknaden, både breddmässigt och längdmässigt, med de stora glasytorna och även en stor glasyta på höger sida, så sitter även en helt ny stol. I stolen är det såväl plandämpning, det är luftfjädring, det är kyla i dynan och det är även värme naturligtvis i dynan. På de nya maskinerna, också i Next Generation, precis som på bandgrävmaskinerna, så är även spakarna elektriska. Detta gör också att man kan ställa in spakarna för varje individ, precis som du vill ha den, tillsammans med det aktuella redskapet som du hanterar på maskinen. Det här gör också att du kan skapa din egen förarprofil. Flera olika förare i samma maskin kan skapa då olika förarprofiler ihop med sina spakar. En utomordentlig finess som också är en säkerhetsdetalj för föraren, det är bland annat 360-kameran som är standard i de nya hjulgrävarna. Så i skärmen så har du en utomordentlig överblick 360 grader runt maskinen. Som vi vill påvisa nu i kameran så ser ni att jag går själv runt maskinen. Och man får det här 360 graders vyn runt maskinen. Så går man då i stadsmiljö med maskiner, barn, hundar runt omkring sig, så har föraren 100% uppsikt runt maskinen. Det har du hela tiden som en huvudskärm framför dig. Du kan ju välja att ha de olika kamerorna, men då får du maskinens översikt till 100% rakt ovanifrån. En annan viktig säkerhetsdetalj på alla Caterpillars maskiner, det är ju att man inte ska behöva klättra på maskinen. Naturligtvis har det ju beroende på vilken storlek det är på maskinen, men just M314 och de maskinerna i sortimentet för ME, de är ju väldigt lättservade. Filter, tillgången till oljesticka, allting sitter på marknivå, lätt åtkomligt. Om vi fortsätter lite längre fram på maskinen, åtkomsten för luftfilter och kylare också väldigt enkelt. Lätt att hålla rent, lätt att underhålla och utan att behöva klättra på maskinen.